Iso P vuodesta 1896, Iso P vuodesta 1896, Iso P vuodesta 1896, Iso P vuodesta 1896. Minne tahansa meen, laulan lauluni, Pyrintö mun seura, Tampere mun kaupunki. Tätä pelaajia ponnistaa, me kasvatetaan omia, se avaa niille. Och vi fortsätter att räkna ner mot starten. Just nu är det 20 sekunder kvar. 20 seconds. 10 sekunder kvar. Sådär ja, där gick starten. Och nu får Håran jobba riktigt hårt för att hålla undan, för här kommer hela gänget. Iden Kerstiet är det som är allra först ut i skogen. Det kan vi notera när hela högen, de 60 lagen, ger sig iväg mot startpunkten och sina 5,4 kilometer. Det var en som faktiskt tappade någonting på vägen, men han fick snabbt tag på det igen och är på väg. Har också varit där. Esposota och på 10an. Jörmen Justi, Paino Rastian i Nankore, Rasti 88. Järfälla och på Roxen. Friskus Varberg, Lindén och Konacke. OLK Rattfält Bilar. Kolmården, Rasti Karlund, Rasti Lukko. Trollhättan, Hästeria Vymer. Och på Röstan. Och Huviken, Rasti. Alla har varit i förvarningen. Och alldeles strax ska vi se lamporna. Nu ser de långt där inne. Och nu är det Kungling och först in. Kommer här borta och nu publiken, det är bara hylla de här löparna, så det kan första sträcka. Och vem är det som är först in nu då? Det är 13 ser jag först. Inte direkt. Norrköping, Mullsjö, Tibro, Ulricehamn. Härligt, Rickard först in. Mållinjen och så runda bort och lämna kartan och så fram till kortplanket. Och här kommer Lyx då som tvåa. In second place, Lyx from Finland. And they are only 11 seconds behind. Då väntar vi också på HP och Tullinge. HP är på gång där och sen kommer också Tullinge där borta. Och det är tredje respektive fjärde lag här in då till växlingen. Jag tror att trian faktiskt ligger precis steget före Tullinge. Just det, faktiskt. De har avslutat bra här. Så att Emil Björlinger växlar för IKP som trea. Och sen kommer OK trea. På fjärde plats här. Och sen så kommer Tullinge här också då, som börjat väldigt bra. Olle Andersson sprungit den här andra sträckan för regerande mästarna. Tullinge SK. Och sen vid förvarningen har vi också haft Tapper, det nämnde vi förut. Och Roxen, Järfälla och Hälsinge-Sonisdajas har också varit där. Här kommer Tapper. På gång här. Och så just nu förvarnas också Hästra i Vymer. Se on tällä tuolla, että se on tarulla. Numerot ja tuo tippu. Siinä paistoi hei. Tiedän. Olen siinä puolet yli väärässä. No odotin vähän eri tuolla, mutta kun... Oliko kiva? Joo. Oli ihan hyvä. Me rupateltiin. No se Helsingin lähellä saakka. Se oli Henkka. Joo. Mikä se Henkka? No oikeesti. Ei. Onko se mulle kahden? Tässä notkassa. Oho, mun kakkonen oli 7. Meillä oli toi Miilto. Sitten kolmannen. Se oli kyllä. Eikö se ollut nyt tänne? Missä meillä oli? Jossain siis niinku, mä niinku muistan sen tämän vieressä. Oliko? Ai, siinäkö oli semmonen hajenta? Tuolla oli jossain mun mielestä jossain tuolla. Sulla tuli mun mielestä ristiin. Siinä pitää oikeesti olla suunnilleen.
Niin tuli, joo. Tää, olisiko toi Jyrkän? Ei ollut. Siis jos se oli kumparen takana ja sit niinku siinä oli tämmönen suoja, tämmönen pitkä juokki. Mä en muista, se on jossain tolla alueella. Joo, meillä tossa se on Tuolla on toi meidän onks toi joku? Konsta hienosti meni. Joo, mitkä heidän Ei kun se... Mutta ei se tuntuu hyvältä. Vai nyt nekin kyllä teki vähän Se on siitä mennyt saa. En vaan. Tää on videoilla. Kuunnellaan. Niitä otti kiinni niitä jotain näin. No niin. Kaikki paikka. Mitä? Mitä? Toivottavasti nyt mikään Vilje lähde riehuun minkään I-markin kanssa. Mitä nyt vaan toivoa? Nästan jämfärmellä 45 sekunder tror jag inte du ser när de var på nia. And we're ready for Tampere period there from the last control as well. It will be in third place of this fourth leg. Hyvä Vili! Hyvä Vili! Tampere på väg in här. Bra Viktor! Kom igen nu! Sista biten! Och där borta tycker jag mig se. IKHP, IK10 och Tampere-Pyrite. IKHP, Marcus Kopra för IK10 och Arto Westerinne för Tampere-Pyrite. Och frågan är om det inte är Tampere som kommer vara först in. Ja, en väldigt vass avslutning här av Arto Westerinne gör att Tampere-Pyrite är i ledningen efter den femte sträckan. Strax för IKHP och OK10. The first three teams has come to the changeover after this fifth leg, and Tampere-Pyrite is in the lead right now, just ahead of IKHP and OK10. Jostain tästä meni joku pienempi polku, mutta sitten ei ole tässä ollenkaan. Joo. Mä en itse mennyt sitä, mutta... Järjestin tätä polkua. Tätä. Me... Eli ensin Toi vesi, siis toi, no siis se, mikä nää... Tuohon miiluun. Toi miiluun. Se oli eka Joo, vesi. niin on siis. Se on vissiin sininen. Hyvä Lassi! Nu stämplar Hopi där ute, men this is the first team to the changeover of the sixth leg. It's Tampere-Pyrite and Lasse Vilo. Och de kommer att ha en lucka på någonstans runt 1:45, 2 minuter någonting. Riktigt bra tryck här, det kan bli mer. 550. På numren här, han hade riktigt mer upp det än så mycket där. Och pojken hade på. Hienosti meni. Menikö hyvin? Joo, meni. Tulit kyllä tosi hyvin. Inget ytterligare lag, utan det här är tredje, fjärde, femte och sjätte laget då. Och Esposota 1:18 efter, Anja Emnanko 1:29 och Åren 32.
och Tova Olsson för Rick Åkerlund 2 som gör en jättefin sträcka här. 1.44 efter på sjätte plats. Och sen kommer Tampere Pyrrinte här igen också då. Och då är det första laget på den sjunde sträckan. Oj, vad fort det går för Tampere Pyrrinte just nu. Det ser väldigt bra ut för deras del. First team to the changeover of the seventh leg. Tampere Pyrrinte. Det är speed. Tampere Pyrrinte. Joa Lia har sprungit den här sträckan. Här Tullingen. Silloinhan pitääkin så ni hur många som hamnar här i natten? Ja. Ja, Kort 4 minutes on this ninth leg and now we're waiting for Tampere Pyrrinte as well. John Pitkänen väntar också på IK-Håkanspojkarna i D18 som är på väg in till växling där och då kommer de väl att vara ungefär, de har tappat kanske en halv minut ungefär på den här sträckan. De gör en bra sträcka igen, Håkanspojkarna på andra platsen här bakom Björn med Duty. Och så kommer Tampere Pyrrinte här också. Men sen har vi John Pitkänen på målen. Second team now. Approaching the finish in the ninth leg, and it's Tampere Pyrrinte, and the gap is now 47 seconds to the leading team, Eston Sunta. Lagkompisen i skogen, och där kommer han. Sista sträckaren för Eston Sunta, Larry Carro. Just det. Och då kan vi ta upp hela laget där också, så när de kommer här och till publikens jubel och och det är 18. Då hade vi Eksjö passerade här när Espo Sunta gick i mål ungefär och nu passerar då på Roxen. Då är man 6-7 då, Eksjö 6 då för drygt 1,5 minut sedan och nu Roxen då med Jonas Andersson och är man 16:51 efter Espo Sunta här då. Och här kommer Tampere Pyrrinte, andra lag i HR18 i år. En jättefin stafett, ledde länge men blev passerade på 9:e sträckan och höll sen andra platsen på den sista sträckan. Tampere Pyrrinte in second place in women men 18 10 mila, ungdomar 10 mila 2050. Och då har Emil Parma hållit sina priser där borta. Iso-P vuodesta 1896 Iso-P vuodesta 1896 Iso-P vuodesta 1896 Iso-P vuodesta 1896. Minne tahansa meen, laula lauluni. Pyrintö mun seura, Tampere mun kaupunki. Tätä pelaajia ponnistaa, me kasvatetaan omia. Se avaa niille ovia niin Euroopassa kuin kotimaa. Tosissaan kun muuta lomillaan, Pyynikillä ollaan hommissa, et puhutaan jaadis onnistaa. Kalenteri täytyy siinä missä tulostaulu on punakartin ääni vierailijan tuloslaulu. Iso sydäminen rahallassa, pokaleille, pintaleille, makalataan. Pyrintö baby. Sukat palamansa, se tyylivillä, pyynikillä tavataan. Iso sydäminen rahallassa, pokaleille, pintaleille, makalataan. Pyrintö baby. Sukat palamansa, se tyylivillä, pyynikillä tavataan. Nyt on aika niinku showtime, peli elää low high. Paljon arvoja, joista ei joustais. Talkoiden Tampere tukena takana, punavalkoinen Tampere vahvana. Elämä peli, mut ei elämä pelissä. Tahto verissä, isosti kehissä. Rakkaudesta lajiin, kaltasteensa pariin. Menestys tai pettymys, nostetta saliin. Iso sydäminen rahallassa, pokaleille, pintaleille, makalataan. Pyrintö baby. Sukat palamansa, se tyylivillä, pyynikillä tavataan. Iso sydäminen rahallassa, pokaleille, pintaleille, makalataan. Pyrintö baby. Sukat palamansa, se tyylivillä, pyynikillä tavataan. Sä tiedät mitä tapahtuu, kun pyrintö on kentällä. Pyrintö ei oo kyydissä, pyrintö on ruorissa. Pyrintö ei oo myynnissä, pyrintö on kuosissa. Voitto varmistuu, on suoritettu tehtävä. Pyrintö ei oo kyydissä.
SOP vuodesta 1896. Vetää alaspäin niinku se 1896. Oman kylän pojat